Vi vill öka det militära stödet till kurderna och detta i enlighet med vad Frankrike har begärt efter de fruktansvärda terrordåden i Paris. Hur tänker ni? Ja, den islamiska staten måste besegras och i andra situationer så skickar ju omvärlden och även Sverige markstridsförband vi har haft i Afghanistan. Det går inte att utesluta att vi ska skicka förband till den här regionen också, men i ett första steg så kan man säga att det finns rätt mycket förband i det här området som är motiverade att bekämpa den islamiska staten. Men de saknar kunnande och de saknar mycket av utrustning och materiel. Och därför så är första tanken det att förstärka de här kurdiska förbanden som redan finns och som ju har visat sig framgångsrika i kampen mot IS. Är det inte lite senfärdigt då? IS har funnits ganska länge och de är aktiva med terrordåd och har varit under ganska lång tid. Det här borde ha skett för länge sedan, men Sverige är en liten aktör på det här området och vi kan liksom inte ensamma lösa situationen i Mellanöstern. Men nu har ju hela världen vaknat upp, och tyvärr efter de här tragedierna då i Paris. Så det borde ha skett tidigare, men nu sker det. Jag tror det finns en väldig beslutsamhet i omvärlden, både hos alla regeringar och hos befolkningen i de allra flesta länder, att vi måste sätta punkt för den här utvecklingen. Men om Sverige nu tar en mer aktiv roll i kampen mot IS, innebär då inte det samtidigt att vi också utsätts för ett betydligt större hot framöver? Det största hotet vi står inför det är att islamiska staten skulle lyckas. Tänk om de får bilda ett kalifat i Mellanöstern. En stat som grundas på medeltida värderingar. Det kommer för det första bli den grymmaste staten på jordklotet mot sina egna medborgare. Men detta kommer att bli en bas för internationell terrorism och krig mot västvärlden. Så vi måste gemensamt i Europa och västvärlden och också länderna runt omkring i Mellanöstern gemensamt ta ansvaret att bekämpa IS. Berätta nu då, hur ska det här militära stödet se ut som du menar att Sverige borde ställa upp med? Ja, de kurdiska styrkorna har vilja och motivation. De slåss för att skydda sin egen befolkningsöverlevnad, men de saknar mycket av den materiel som behövs. Sverige har mycket försvarsmateriel. Vi är en stor producent av försvarsmateriel. Så att vi har pekat på både sjukvårdsutrustning, utrustning för skydd av kemiska stridsmedel, transportmedel i form av bandvagnar som ju är lämpliga i bergsterräng och ökenterräng, men också vapenutrustning. Och till exempel så har vi gott om granatgevär i Sverige. Vi producerade själva granatgevären Carl Gustav AT4 som med ammunition som också naturligtvis skulle behövas i de här styrkorna. Men Folkpartiet och du brukar ju säga att det svenska försvaret är alldeles för dåligt och måste byggas ut. Har vi verkligen de här resurserna? Vi har ju resurser därför att så många förband i Sverige har avvecklats under i modern tid. Men mycket av materielen, inte all, men mycket av materielen finns kvar och den är ju modern och användbar. Så vi ska väl inte ta den materiel som nu är avsedd för Försvarsmaktens förband. Men det finns också övertalig materiel i stor utsträckning och som är mycket modern och användbar i den här situationen. Till sist då, statsminister Stefan Löfven, han sa igår att vi måste invänta ytterligare begäran från Frankrike om exakt vad det är de vill ha hjälp med i kampen mot IS. Borde vi inte vänta? Jo, det bör vi göra också. Så att det är flera olika saker vi kan göra. Det ena är ju att det nu blir en dialog mellan Frankrike och till exempel Sverige. Och då kommer de ju att fråga fransmännen, vad kan ni bidra med? Och då är detta ett exempel på vad vi kan bidra med. Men sen menar jag att vi stödjer redan den kurdiska styrkorna med utbildningsinsatser, svenska officerare. Och det är klart att trappa upp de insatserna kommer ju att välkomnas av västvärlden oavsett vad dialogen mellan Sverige och Frankrike ger vid handen.